Exakt. Vi tar oss ända hem till Sverige nu. Ja, nu ska jag prata. Om man tänker på Peter Forsberg så tänker man kanske ishockey, gissar jag. En del kanske till och med tänker på den här foppatoffen som han har varit ansikt utåt för. Som är liksom, symboliserar någonstans det enkla livet, kanske på landet. Men man kanske inte tänker på Peter Forsberg som slottsherre. Nej, men det ska han faktiskt bli nu. Han ska ta över där Årsta slott som tydligen har varit lite av ett sorgebarn. Folk har inte riktigt hittat dit och de har inte fått någon ruljans på det. Men han har inte köpt det, det är inte så. Nej, utan han arrenderade på ett 5-årskontrakt. Då ska han få snurr på det här. Och jag tänker, den här foppatoffen, den lyckades ju bra när han liksom satte sitt ansikte i samband med det. Så att det är möjligt att det här också blir någon bra snurr. Så får vi se om han blir någon slottsherre som går runt i sina foppatofflor här och är liksom en kungligen. Vi får se. Ja, då kan det vara värt ett besök om man får hänga med Foppa. Absolut, absolut.